Ja, välkommen till den här videon. Det är en underbar dag. Sverige har precis vunnit mot över Mexiko med 3-0. Och Tyskland är utslaget ur VM. Fantastiskt. Vad ska vi göra idag, hörni? Idag så ska vi göra en liten tävling, en Melodifestivalstävling. Jag och Jakob ska gissa medan Fernanda håller koll på musiken då. Okej, nu kör vi. Ska man gissa på låt och artist? Låt och artist. En. Det är Roger Pontare. När vindarna viskar mitt namn. Ja. Åh, det här känner jag igen. Jag med. Och det, ja, det är... Jag längtar efter dig. Försvunnen, det var heter hon? Försvunnen astronaut är det. Inte försvunnen. Nej, så, saknad. Försvunnen är rätt, men det är någonting innan det. Jag är försvunnen. Anropar försvunnen astronaut. Ja. Och hon heter, vänta. Det är de där systrarna, en av dem. Hanna heter hon. Hanna, ja. Och vad heter hon i efternamn? Hanna Hedlund. Ja. Yes. Jag har aldrig hört det. Det vet jag inte. Kom och ta mig någonstans! Oj! Vad sa du? Kom och ta mig någonstans, hon. Du kan få en poäng, en poäng här för låt artist om du tar den här. Annars tar jag den. Branstad och släckes någonting. Nej, nästan. Något mellan Branstad och släckes. Jo, Branstad. Snart är vi, nu är ni fem. Nu är vi i själva, inte staden utan själva dess. Mitt i staden, vad heter det? Sommaren är 1990. Sommaren är 1990. City. Det finns ju centrum. Jill Jonsson. Ja. Crazy in love. Ja. Kör nästa. Vilka? Lyssna till ditt hjärta. Med. Vänner på engelska. Alltså, vet du vad vänner är på engelska? Friends? Ja. Yes! Men... Ett poäng till dig! Oj! Du visste inte. Det här är sångarna i Friends. Det är Nino Kim. Mm. Vad heter den? Typ ja. En för alla eller något sånt där. Nej. Nästan va? Jo. Nej. Nej, jag tänker på imorgon. Ja. Ja. Öppna din dörr! Du sa ju just vad den hette. Se mig? Ja. Jan Johansson. Aphrodite, never let it go. Det var nästan. Åh, det där! Solsken! Någonting. Ja, hon kommer med solsken. Till? Nej. Vad heter de då? Östen med resten. Vem är det du vill ha? Kiki, Bettan och Lotta. Jag vet inte. Friends. Vi har tre låtar kvar. Friends. Ja. The one that you need. Ja. Nu har vi två låtar kvar efter denna. Det svänger ju. Det är ganska gamla låtar ändå. Vänta, vi måste lyssna lite på den. Så kanske vi kommer på sen. Det kommer. Jag känner att det kommer sen. On and on. Ja, jag hör den, men... Är det en tjej som sjunger? Ja. Jag tar nästa. Där är världen utanför Barbados. Ja. Yes! En kvar. Let your spirit fly, gissar jag på att den heter. Jag gissar på att det är Jan Johansson och Pernilla Wahlgren. Det är Jan Johansson, men det står inte om det är Pernilla Wahlgren. Men det är det.
Den där. Nu har vi bytt tema helt plötsligt. Vi har bytt nu är tema. Det fotbollslåtar. Det här uppe är ju förut. Det är vi ska till B om att stå på ballen. Det var nästa. Det nu. Samir är viktig. Du håller det. Va? Är det? Ett, två, ett. Put your hands up på Sverige. Förlåt mig, ser jag. In med bollen i mål. Marcolio. Ja. Vi är bäst när det gäller. Gyllene tider, hull i Nia Henriksson. Det vet du! Det vet du. Vad heter den då? Vad heter den då? Den här är bra. Det är en av de bästa låtarna. Vi ska sälja vårat namn. Ni är med flaggor i vårt land. Du sjunger och. Du sjunger heter den. Ja. John Guidetti. Nej, den heter inte John Guidetti. Den heter... Vad heter den? Johnny G heter den. Det är badpojken. Mm. Oh, Shakira! Shakira! Waka waka! Aje, toppen av ett berg. Vet du den där? Det är Petter. Ja, det är klart det. Är det? Ja. Ha! Yes! Åh, det här är den, typ den bästa fotbollslåten som någon får ut. Ricky Martin. La Copa de la Vida. Go, go, go! Ale, ale, ale! E-type. Campione. Var det? Ja, det var det. E-type, Campione. Jag tänkte på något helt annat, förlåt mig. Tack för att ni har kollat på denna fina videon. Och tack så jättemycket. Jag tack säger grattis redan nu, även fast vi inte riktigt vet det, så säger jag grattis till Jakob som har vunnit hela tävlingen. Båda två tävlingarna. Jag var lite bättre på fotbollsträningen. Va? Tävlingen. Träning och träna fotboll. Kanske inte, nej. Kul att ni har kollat på denna video tillsammans med oss. Och vi hoppas att ni återkommer och följer oss. Ha det gott. Hejdå! Hejdå! Någon som fyller år där borta. Grattis! Pip pip! Hurra! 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 Bra! Bam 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 bam! Den där skärmen. Oj! Oj! Jag dör på det här att kanske ska byta sida. Titta in i linsen. Nej. Jag byter. Ska du säga något? Hej då! Okej, publiken. Hej då! Jag sa hej då!